Hej och välkomna! Nu spelar vi minigames. Får vi se hur det går? Ja. Alltid lika stressigt. Ja, det är fruktansvärt. Ja. Oj, oj, oj. Jag gillar inte det här och nu är det hard också. Läppis or... Åh, oh, gud. Okay. Oj! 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 Farligt! Oj, oj, oj. Det här var ju verkligen svårt. Läppis! Nej, läppis! Åh! Oh. Åh, jag blandade ihop läppis och den gröna. Emerald. Ja, precis. Ja, det är inte lätt. Där dog jag. Oj då. Ja, det här kommer inte gå bra alltså. Nej, och kaktus slapp. Aj, jag sprang in själv. Åh, dåligt. You can do it, Katrin. Ja, ja, slå dem. Yay! Oj, åh, gud. Trevligt. Buy a fishing rod. Nej, inga grejer kvar. Guld och... Åh, nej. Ja, Hillary får kissen här har jag klarat det. Oj, oj, oj. Bu. Åh, nej! Loot chest and kill all. Kill all vadå? Mörda alla. Alla personer. Ah. Nej men. Oj, han har ett diamantsvärd. Oj, här är som bara in. Oj. Hello. Stackarn. Massa lava och grejer. Inte bra. Kan du titta på mig lite? Ja, det kan jag. Hello. Hello. Det kan jag ju. Om det är en tröst i en mörk vardag. Ja, jag blir så glad att se ditt fina face. Vad härligt att höra. Åh nej. Det är bara såna aggressiva... Jag bara slår på varandra grejer. Du, aj, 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 aj. Alla får ju plats på plattformen, kan vi inte bara dela? Ja, kan vi inte samsas? Oj nej, förlåt, jag tror att jag råkade slå dig. Oj, jag gjorde du säkert. Kampens diantopp. Oh. Ja, men varför puttar man ut någon annan som har lyckats ställa sig? Ja, det fattar jag inte. Jo, det är färre som klarar det. Trapdoor. Ja, det gjorde jag innan idag. Jag kommer inte. Ja, var först. Gör man. Sex ja, jag klarar det. Jag blandade upp alltihop det med moddens rätt, vet du. Ja, du måste ju 3,85 sekunder alltså. Ja. Så jäkla bra. Nu har jag fått en. Oj, oj, oj. Vilken otur. Nej, 8. En höna fick jag. Ja. Åh oh, nej, ja oh, just det. Wee. Ja, det är för att den är hard, ja. Ja! Yes, jag klarar den. Äntligen. Åh, oh, du är på tredje plats. Tredje slash andra. Ja. Oj, nu ska jag inte slå dig. Nej, där dog jag. Ja, oj. Du och jag bara... Det var så länge man kunde överleva med andra ord. Åh, jag ramlade ur. Åh, nej. Åh, hur gör jag? Nej, det var inte alls. Det är samma misstag som jag gör förr. Jag tror jag var på listan. Snowfight, ja. Nej, där dog jag. Typiskt. Den jag sköt, sköt mig. Det var ju synd. Mjölkako. Dumma ko. Vad är det där? Nej, men... Åh, varför tar de alla hinkar? För att jag inte skulle kunna... Nej, jag failade att mjölka kossan. Oj, tänta. Oj! Oj! What? Åh, gud vad jobbigt. 3 poäng har jag. Åh nej, och nu är det splipen. Det här är inte bra. Inte bra.
bra. Det är bra. Bra. Splif är jag inte duktig på alltså. Nej. Nej, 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 nej. Åh. Oh, jag blev splifad. Nej, nej. Åh, oh, Maja. Åh oh, nej, nu kommer Hillary. Ja, det blev din död så att säga. Nej, jag tänkte jag skulle slå på den här tenten. Men så såg jag, var den för nära. Borde jag ju räknat ut. Bjud. Vad gör de? Vad gör du? Oj, oj, oj. Ja, det här kan ju hålla på att hylla då om det här. Mm. Det kan det. Det kan det. Aha! Oj! Ja, det blir ingen placering idag då. Inte det, men vi ses i nästa avsnitt. Det gör vi. Välkomna tillbaka. Nu spelar vi igen. Får se om det går bättre den här gången. Ja, det kan väl inte gå sämre. Nej, nu är det i alla fall normal difficulty, så det är bra. Ja, oh, drop safely. Okej, det kan vi göra. Ja, ohohoho, ett och ett halvt hjärta. Jag får hila, eller? Åh, oh, jag klarar det. Nice. Åh, oh, jag med. Hallå. Men det var nära att jag strök mig. Nej, nej. Jag hann inte. Inte jag heller. Eller? Nej. Nej. Nej, precis. Ten nuggets. Det har man ska göra. Fyra. Tio. Turn in där. Ah, ja! Så, du måste trycka på villagern också. Ja, jo, det gjorde jag. Bra. Bra. Stressen alltså. Oj, 19 nuggets. Nej. Ja, det är flera som bara står still där. Kanske är smartare. Kanske, fast jag tror inte det. Åh, diamant. Nej. Jag blir så trött. Jo, jag klarar det. Bra. Oh, en tur. Nej. Den är så svår. Ah, hej då. Hallå. Keep moving. Ja, det kan jag göra. Det kan jag göra. Ah, hoho, kul. Oh, det är så snabbt. Ja, shit. Okej. Okay. Får väl se. Nej, inte ens nära. Det är ju inte lätt. Nej, inte alls. Oh, den här. Ja. Ingenting gör mig så arg som den här. Nej, eller hur? Och så skjuter de på varandra, de små puckorna. Nu är det någon som kastar snö på mig. Helt i onödan tycker jag. Ja, man måste stå där också. Jaha, jag är ju körd. Jag byggde ena hörnet. Jaha. Ja, det är också en taktik. Fattar inte jag. Pollen. Ja, nu ska jag springa långt ifrån någon annan som kan förstöra för mig. De kastar snöbollar på mig. Ja! Så att jag ramlar ur. Nej, bu. Ja, det är ju inte kul. Douglas Lewis, I see you, säger jag bara. Du kan brinna! Douglas! Douglas Lewis. De
den här är på mig hela tiden. Du ska mörda mig. Nu kommer han skjuta på mig. Ja, han försökte skjuta mig. Men varför då? Du ligger ju inte ens i toppen. Trollface. Ja, men ska inte trolla med dem som... Ja, jag klarar det. Ska vi inte trolla med dem som ligger längst upp liksom? Jo, man tycker väl det. Pinne först. Mm, pinne. Ah, nej, han inte. Åh, oh, sån här. Oj, typiskt. Jag har ett halvt hjärta. Åh oh, nej, jag dog på sista. King of Lille, den här är ju inte ens mening att sekunden. Söka på. Douglas ska ut. Ja, jag kan också på slå på honom. Ta-da! Du är borta! Åh, oh, fly through hoop! Den har vi aldrig gjort. Oj, gud vad spännande. Oj, oj. Jag har vi ju övat på att flyga. Ja, men... Jag blev avknuffad. Oj. Det här går inte bra. Om man trycker på fjädern så kommer man tillbaka till plattformen. Ja, nu gör man för att flyga då. Oj. Ja, du flyger som vanligt. Ja, men, det går inte så bra det heller. Åh, oh, jag klarar det. Åh. Oh. Oh. Det går väldigt långsamt där för mig. Kan man boosta det? Fan, åh oh nej, jag åker höger och klickar på fjärden. Oh. Oh. Oj. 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 Det här var ju inte lätt. Nej, verkligen inte. Man tappar liksom, oj, farten. 11 jag fick är mitt 24. Record. Oh, det är ju bra. Ja. Oui. Jag får nog vara nöjd med det. Jag sitter och duckar på riktigt. Hålla så högt upp. Nej, inte så högt upp. Oh. Hur lång tid är det då? Ja, du är väl någon minut eller så. Ja, det var inte lätt. Oh. Tack så mycket för att du tittade på den här gången. Ja. Hejdå! Och du, Douglas, kan